Alltså att man kan, när man befinner sig mitt i livet, det kan vara en konflikt, det kan vara ett problem, någonting man möter. Att istället för att bara stanna i det och paniktänka som man ofta gör, utan stanna upp lite och tänka, se ur Guds perspektiv, se ur, om det är en familj, se ur mammans perspektiv, pappans, barnets. Helt enkelt stanna upp och medvetet tänka ur de här olika perspektiven. Och det tyckte jag var en väldigt bra idé. Då tänkte jag prata om det. Och det är ju svårt för oss liksom, att byta perspektiv. Speciellt när det är problem och när det är konflikter. Då, liksom, om det är någonting som händer, då direkt hoppar man ju på den första bästa lösningen nästan. Det går så automatiskt. Man tänker, det som hjärnan är förutbestämd att gå vissa banor. Och om det händer någonting, då går de här vanliga banorna. Men det här måste vi ju ändra på. Och problemet är att vi ofta inte upplever världen som den är. Vi ser inte på världen objektivt, utan vi upplever världen som vi är. Alltså det är våra känslor och våra tankar och mönster och det förgångna som speglar det här. Så vi ser lite och upplever lite vad vi förväntar oss att se. Och nu det här inför valet, det här med Trump och fake news och allting, det har också att göra med det, för att det är ett nytt begrepp som har kommit upp, något som heter informationsbubblor. Har du hört talas om det? De förklarar att när man befinner sig liksom i en liten bubbla, man läser det som man är van att läsa och förstärker sina egna åsikter, så man tar inte in nytt. Det verkar vara ett samhällsfenomen att folk ser inte på världen objektivt, utan man tar in information från sin egen Facebook eller de Facebookgrupper man är med i, de Twitter som man lyssnar på. Så att objektiviteten i världen har minskat. När man har problem i familjen eller i sitt liv, då har jag faktiskt lärt mig att det bästa man kan göra, det är ju att sova på saken. Ja. Om man har ett stort problem, då ska man aldrig fatta beslut på en gång, för då blir det oftast fel. Utan man ska vänta och sova på saken, för då har liksom sinnet förändrats och man kan få lite lugn och ro. Jag vet inte om ni följer på tisdagar, den där Morgan Freeman, han letar efter Gud. Han åker runt hela världen och intervjuar massa folk i olika religioner. Och nu i tisdags, då var det en amerikan, en kille då, som hade varit nazist. Han hade kommit in i det här i ett gäng när han var 16 år. Och han sa, men de blev ju som min familj, de tog hand om mig. Och det enda jag drevs av, det var hat. Jag ville liksom förstöra, jag ville liksom slå sönder. Så att han hade gjort liksom massa hemska saker som, man såg bilder på honom och sådär. Men så blev han tillsammans med en tjej och hon blev gravid, fick barn. Och då när barnet hade fötts, då tänkte han, jag kan ju inte leva det här livet längre. Liksom nu måste jag ändra mig. Så han är ju som en helt annan människa. Under 2 år gick han och tog bort alla tatueringar i ansiktet. Det var väldigt smärtsamt från honom. Ja. Men han sa det var liksom familjen som ändrade honom. Naturligtvis han blev gudstroende också. Men vad som förändrade honom, det var ju kvinnan och barnet. Det var det. Så familjen, det är liksom familjen som kan förändra. Och där är ju vår starka punkt.